Hej på er kära vänner, Joel här. Välkommen till min kanal och välkommen till min video. Ja, jag tänkte bara förklara lite saker om att, ja, att det finns vissa människor som är dumma. De förstår ingenting. Nej, så därför vill jag bara tala om för er att strunta i dem. Strunta i folk som är dumma. Ja, de vet inte bättre. Så ja, ett tips från mig är att strunta i dem bara. Bry dig inte om dem. Jag bryr mig inte vad folk håller på med. Ja, jag tänker inte lägga ner kanalen bara för att några skitungar vill det. Ja. Ja, bara för att de är dumma mot mig och skriver hatkommentarer och såna saker. Jag kommer inte lägga ner kanalen. Jag kommer stå upp för mig själv. Jag kommer ha kvar kanalen. Ja. Så jag vill bara säga det. Ja, älska med hjärtat. Hjärtat sitter här vid sidan av bröstet. Här sitter hjärtat. Mm. Ja, så sprid kärlek till varandra istället för hat. Ja. Så sprid gärna kärlek istället. Ja. Och strunta i folk som dummar sig. Ja, strunta i dem. För de vet inte bättre. De kan inte förstå såna saker som vi gör. Vi som är bra människor, vi vet ju saker bättre. Vi är ju smartare än människor som dummar sig. Ja, så ja, jag vill bara tala om det för er. Så ja, så fortsätt gilla och prenumerera på min kanal. Ja, och jag älskar er. Ni är den bästa fansen jag kan ha. En YouTuber kan ha. Ja. Så ha det bra. Så fortsätt sprid kärlek. Så hoppas jag vi ses på Liseberg i sommar. Ha det bra, gott folk. Ja. Hoppas ni har fått mina råd nu. Ha det bra. Hejdå. Puss på er. Älskar er. Hejdå.